Men då kör vi på det. Med att du ska, för att du ska tälja en fin bonde. Nu kör vi på det. Blåbjörn. Blåbjörnsbåge. Det är lätt att, it's easy that when you do this one way, you cut off all of this. You don't want that. So you have to find the curve in the cordon. Yeah, I have to like twist it up. So you will sharpen the knife. Or you can make a cut here. Yeah, and then it will end there. Maybe I should do that. Not particularly. Fiber och sånt. Äta te? Ja, äta tebladen. Det är ingen som man kastar bort. Det är bara äta. Och det är lite i magen att jobba med. Det är det som är fint med matcha te, det japanska. Det är ju man dricker bladen. Man dricker inte extraktet, man dricker allting. Klorofyllen och allting. Eller får man i sig. Eftersom de är så finmalt så man får i sig allt. Det här blir riktigt bra. Det kommer bli... Ny favorit bland kortvågar. Ja, kanske.
This part will be broader in that sense, but very narrow, so it will cut through the air when you release the bow. This part will cut through the air, and it works as a gear.